Hej och välkomna till Landet Lär. Jag heter Sara Undermar och jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli. De här webbinarierna körs vanligtvis live på tisdagar, men eftersom vi har haft en del tekniska problem så blir det här istället ett inspelat webbinarium. I det här avsnittet ska det handla om hur man kan tänka kring upphandling och inköp av fisk. Dagens föreläsare är marinbiolog Ilona Myglavs. Välkommen Ilona. Se om du är med oss. Hej, alldeles strax så. Tack för detta Sara. Du är ju marinbiolog och arbetar som utbildningskoordinator för en av de större fiskgrossisterna i landet. Och du har också varit med och tagit fram den här skriften Fisk och fiske, vad är det som gäller? Tillsammans med vår arbetsgrupp för fiske och vattenbruk. Och det är utifrån den som du ska prata idag. Och om du känner dig redo Ilona så tycker jag att vi kan köra igång. Alldeles strax så kommer en presentation. Ja, välkomna till webbinariet ska ni vara allihopa och jag jobbar framförallt då som utbildningskoordinator för en stor fiskgrossist och med det menas att jag jobbar med storkök och detaljhandel. Det är ju så att vi har väldigt många kunder och för att göra dem trygga i sitt köp så har vi en utbildningsverksamhet. Det innebär att jag ofta reser runt i landet till de olika upphandlande bolagen och också till de enskilda storköken och de enskilda butikerna runt om i Sverige. Idag hade jag tänkt att visa lite grann vad som gäller för logistiken för fisken på marknaden och här har vi en väldigt kort disposition för dagen. Jag vill gärna börja med att presentera fisket i den blå rutan längst upp. Både det nationella och internationella fisket. Det är ju väldigt stort, framförallt är det importen som vi livnär oss på i Sverige. En av detaljerna i den här logistikkedjan är ju naturligtvis en grossistverksamhet och jag beklagar att R1 grossist inte kom med där, men det ska stå grossist. Därefter så hamnar ju fisken då ofta i ett storkök eller en butik och när det gäller butiken så går logistiken vidare ut till konsument. Och vi har idag ett väldigt strikt regelverk som säger att vi måste märka fisken med spårbarhet. Och det är framförallt det som jag vill gå igenom under dagens webbinarie. Så det här är en enkel bild på hur logistiken för fisken ser ut. Mycket av den fisken som vi får i Sverige kommer från andra länder som jag nämnde. Cirka 70% av den fisken som svenskarna äter kommer från framförallt Norge som är ett stort leveransland. Det är ju ett stort fiske de har. Danmark, men också när det kommer till den frysta fisken så kommer det mycket från Kina och andra länder runt om i världen. Det är ungefär 30% av den fisken som vi äter själva, den kommer från det svenska fisket. Så det här är våra främsta fångst- och handelsområden, då, förutom Kina kan man säga. Det är ju framförallt den färska fisken som många konsumenter ser i fiskdisken, men inom storkök och upphandlingar så är det mycket fryst fisk. Varuförsörjningen när man jobbar med färsk fisk ska gå väldigt snabbt och här har jag igen listat några av de länderna som vi får fisken ifrån. Norge, Danmark men också Finland. Finland förser oss framförallt med sill och strömming. Sverige är ju då ett land där vi får mycket färsk fisk ifrån. Holland är ett land som ofta sitter som en stor handelspartner och har en historik som goda köpen. Och därmed handlar holländarna från stora delar av världen och vi köper från Holland.
Från Frankrike, Spanien och Turkiet får vi kanske lite mer utav fiskdelikatesserna, lite små volymer. Och mycket av fisken köps in genom fiskauktioner. Den frysta fisken kommer då från flera av de stora fiskenationerna. Här kommer en bild utav, på några av de instanserna som förseras med den färska fisken. Våra stora fiskebåtar och fiskauktioner har ni där längst upp till höger. Men en stor del av fisken som vi äter som den vanliga konsumenten består också av odlad fisk, framförallt den norska odlade laxen då. Vi har ett antal landningshamnar som är godkända i Sverige. Det är inte tillåtet att landa i vilken hamn som helst, utan det måste vara i en godkänd hamn. Och det är mest utav kontrollfunktioner. Det här är en logistikkedja med antal dagar från båt till butik. Och där har jag också gjort en linje. Ska vi se om jag får tag i den gröna pilen. Den var inte riktigt med mig idag, så vi får nog klara oss utan grön pil. Men ni ser att längst upp till vänster så har jag gjort en blå linje. Och där står det landning dag 1 från båten. Dag 2 om fisken går genom en fiskauktion så hamnar fisken där och grossisterna handlar samma dag, alltså dag 2 på fiskauktionerna. Vi har fiskauktioner både i Göteborg men också i Smögen och Strömstad, fast våra stora grossister handlar också på fiskauktionerna, exempelvis i Danmark. I Norge har man inga fiskauktioner, utan där säljs fisken ofta till från landningshamnarna till fasta priser. Grossisten får en order från exempelvis en dagligvarukedja och dag 2-3 hanteras fisken och bereds. Och med det menas att den fileas, den kanske styckas i välvalda delar, förpackas, ställs på pall, skickas vidare till ett centrallager. Vi har ju flera stora dagligvarukedjor som har centrallager i Sverige och därifrån vidare ut till butik. Så ni ser att från landningsdag dag 1 fram till dag 4 kan man säga, där är fisken på resande fot. Det här är en bild på världens fiskfångster och det här är en bild som man kan prata väldigt mycket om. Först ska vi titta på axlarna på X-axeln, den liggande axeln, så är det våra årtal fram till ungefär 2000 idag. Och på Y-axeln, den stående axeln, så ser ni att där är representerat miljoner ton. På högersidan så är bilden uppdelad i flera olika kategorier. Vi har en räka som får representera evertebrater eller sånt som är ryggradslöst. Det är räkor, kräftor, bläckfisk. Vi äter inte så mycket av det i Sverige, utan det är mest andra länder. Men vi börjar bli ganska duktiga på att utnyttja den resursen också. Sen har vi något som heter groundfish. Det representerar de platta fiskarna och inte bara platt, utan här är faktiskt också sej och kolja med i spelet. Så de fiskarna som vi som svenskar känner som vanliga konsumtionsfiskar, de ligger där. Ett steg längre upp så har vi någonting som kallas för pelagisk fisk och det är frisimmande fiskar i den öppna vattenmassan. Och du känner kanske det som en vanlig sill eller makrill. Men till dem hör också anchovetas som har fått en egen vit del i bilden här. Ibland finns det väldigt mycket anchovetas och det är en viktig art i sett ur internationellt perspektiv. Och bland de pelagiska fiskarna finner vi också exempelvis anchovis och sardin. Ett steg högre upp så har jag skrivit discard och till höger så har jag översatt det till utkast. Det betyder att det är den delen av
fisken som vi slänger tillbaka i havet. Och det är ju en del som vi debatterar väldigt mycket idag. Varför slänger vi fisk tillbaka i havet? Lite mer om det i kommande bilder. Den sista delen på statistiken längst upp som är ännu mer ljusgrå, där står det IUU. Det står för Illegal Unregulated and Unreported Fisheries. Och det betyder den delen som antingen är illegal, oreglerad eller orapporterad. Som ni ser så är de två sista delarna i den här bilden, de är gråa. Och vi vet ju faktiskt inte hur mycket, hur stor mängd här som är utkast eller det som vi kallar IUU. Det här är någonting som man jobbar både nationellt och internationellt med väldigt mycket för att få siffror på det här. Om man studerar bilden så är det nästan lika mycket som vi fiskar och äter upp i form av evertebrater, groundfish och pelagisk fisk som vi inte vet så mycket om. Så det här är den gråa delen måste vi jobba mycket mer med. I en parentes kan jag också nämna att mycket av den pelagiska fisken som är färgad blått här går till foder. Det vill säga till mycket går till den odlade laxen. Jag har tagit med ett par fotografier här. Och det är för att illustrera att när man har ett småskaligt fiske ute i världen så behöver det inte vara ett svartfiske. Det här är en lokalbefolkning som har fiskat på ett lokalt bestånd utav en pelagisk fisk. Det är förmodligen varken reglerat eller rapporterat och förmodligen är det inte heller illegalt. Det är ett fotografi från ett kustnära fiske på Sri Lanka. Till höger är det också ett kustnära fiske. De som håller på att dra upp båten på stranden. Och det här är ju någonting som man också kan jobba mycket med. Men det är framförallt den stora fiskeflottan som måste regleras för att komma till stånd med ett kontrollerat fiske. Här har jag lagt tillbaka den här bilden på världsfisket och lagt in en stor svart pil. Med det vill jag peka på att det var ju först på 50-talet som FAO, Förenta Nationernas livsmedelsorganisation, startade med att samla in siffror från världsfisket. Och det man också kan se på denna bilden är att fisket ökade väldigt kraftigt in på 60- och 70-talet. När man märkte att det var svårare att fånga fisken så satte man sig runt runda bordet i FAO. Huvudkontoret ligger i Rom och delade upp världen i rutor. Och det här är det som vi brukar kalla våra fiskezoner eller FAOs fiskezoner. Och de här har man utverkat för att man säger att alla länder som ligger inom en och samma ruta har ansvaret för att reglera fisket så att den kommer att räcka till kommande generationer. Man har också möjligheter att fiska i sitt fiskeområde, men man har också skyldigheter. Och som ni ser så finns det inte ett enda land på hela kartan här som inte är inom en fiskeruta, det vill säga att fisket ska vara reglerat i hela världen. Vår egen fiskezon heter FO27, den ligger längst upp till höger i kanten. Och notera också att den fortsätter runt om Nordkalotten och del av Ryssland är också med i vårt fiskeområde. Det betyder att fisket här regleras både nationellt, naturligtvis inom de svenska gränserna, inom EU med EUs gränser, men också tillsammans med tredje land, exempelvis Ryssland i denna rutan. Våra märkningsregler säger att när du köper en fisk i butiken eller i en upphandling så måste den vara märkt med bland annat ursprungsområde, och det är för att vi ska få ett reglerat och kontrollerat och redligt fiske. Vår egen fiskeruta 27
alltså Nordostatlanten, är sedan 2014 uppdelat i små fiskezoner. Det är för att EU inte har tyckt att EUs fiskeripolitik har fungerat så bra som man hade hoppats. Så därför har man sedan 2014 delat in FAO 27 Nordostatlanten i många smårutor. Och det är de rutorna som vi idag måste märka fisken med. Det är inte bara FAO 27 utan det är också Medelhavet och Svarta havet som är omgärdat utav de här reglerna. Men den mesta fisken som vi får till Sverige kommer ju just från Nordostatlanten. Så här när du får fisk och skaldjur från detta området så måste du ange alla de här små zonerna. Och det ställer naturligtvis till en stor problematik i branschen därför att vi får från fisk från många olika områden. Innan vi går vidare på det med en utav mina senare bilder så vill jag bara lägga in en liten brasklapp här med något som vi måste ju bli duktigare på att jobba med. Och det är den här frågan varför vi slänger fisk tillbaka i havet. Här är en bild på logistiken från, som går genom fisket fram till auktionen, grossist, detaljist och konsument. Och till vänster har jag gjort en blå liten ruta. Där står att man slänger tillbaka fisken i havet för att den kan vara för liten. Den kan vara ointressant ur konsumentsynpunkt. Det kan vara en fredad art, alltså en fridlyst, eller kvoten kan vara slut. Det här är några av de faktorerna som orsakar till att vi måste slänga fisken tillbaka i havet. Och här har vi mycket att jobba med. Och en sak som man kan göra som konsument och som upphandlare är ju faktiskt att efterfråga fisk som man vet kanske är lite mer ointressant på marknaden för att göra den mer intressant för att minska utkastet. Men jag hoppas att vi har möjligheter att komma tillbaka till just utkast av fisk. Jag vill avsluta med de sista bilderna i min presentation med att ange vad som idag måste stå när det gäller märkning ut till konsument, till storkök, till dagligvaruhandel på fisken. Och det är ett par detaljer som du som konsument eller upphandlare ska hålla utkik efter när du handlar fisk. Det ena är, om vi ser på högersidan, så är det en rödspätta. Där är handelsbeteckningen rödspätta. Det är viktigt att alla använder samma namn på fisken. Så man får inte ha något hittepånamn på fisk. Därefter kommer det latinska namnet Pleuronectes platessa. Den ska också vara angiven att den är fiskad i Nordostatlanten, det vill säga också i det lilla området Skagerrak, och redskapet trålar. Så det är fyra saker du måste ha på fisken. Det ena är handelsbeteckning, det andra är det latinska namnet, sen är det fiskeområdet och fiskeredskapet. Om du tittar till vänster så ser du en bild på en blåmussla. När det är en odlad art så ska det stå en handelsbeteckning, blåmussla, ett latinskt namn, Mytilus edulis. Det ska också stå att den är odlad och så ska det vara nämnt odlingslandet. Blåmussla, Mytilus edulis, odlad Sverige. Är det då en norsk lax så ska det stå lax salmosalar, odlad Norge. Här har vi de redskapskategorierna som måste vara omnämnda och man får alltid vara bättre än vad EU säger i minsta kravet. Jag har skrivit längst ner med detaljerad beskrivning alltid tillåten. Det kan vara lite svårt för en som ska handla fisk att veta hur redskapen ser ut och jag hoppas väl att vi i branschen så småningom kan vara mer behjälpliga med det. Att lägga upp hemsidor och annat med just redskapens utseende. Men här ser ni att det är uppdelat i ett antal redskap som man måste enligt informationsförordningen ange idag. Not, trål, nätgarn, ringnot och sänkhov, krok eller lina, skrapa eller tina och fälla.
Jag har också valt att faktiskt ta med alla de namnen på alla små områden som måste anges. Och det är lite för att ni som konsumenter eller som slutled när det gäller inköpet av fisken ska se att det är ett ganska komplext system och man bör också veta vad man ska fråga efter när man handlar upp fisk. Och det här är de ursprungsområdena som ni ser. Bland annat då kan man säga om fisken kommer från Barents hav, Norska havet, Spetsbergen, Björnön och så vidare. Och det här är också enligt informationsförordningen de ländernas, de områdena som man måste ange. Och det är då minimikravet. Samtidigt kan man vara ytterligare detaljerad om man nu vill nämna att det kommer från Pelle Pettersson fiskad i Smögen, så är det tillåtet att göra. Men man måste samtidigt ange att det kommer från Nordostatlanten. Och därmed vill jag gärna avsluta min korta presentation här med att säga att spårbarhet och en redlig märkning ger en trygg fisk och vi hoppas naturligtvis att det ska ge en matglädje i slutet. Då vill jag tacka för mig och hoppas att vi möts i ett annat webbinarie. Tack så mycket för det, Ilona. Jättespännande att lyssna på. Ni som tittar på den här inspelningen i Adobe Connect kan ladda ner Ilonas presentation här i fältet ner till höger i bild. Vi ska se, Ilona, om du kommer tillbaka med din kamera och mikrofon. Under tiden så berättar jag, då ska du markera filen och trycka på download file. Och där ligger också den här fiskeskriften som Ilona har varit med och tagit fram. Och allt det här materialet finns också på vår webb. Adressen dit är landsbygdsnätverket.se/landetlar. Och vanligtvis är det ju ni tittare som ställer frågor, men eftersom det här är en inspelad version så har jag förberett lite frågor till Ilona. Och vill du själv ställa en fråga efter du har hört det här webbinariet så kommer hennes mejladress upp i bild efteråt. Då kan du bara skicka ett mejl till henne. Då sa Ilona, då sätter vi igång med lite frågor. Hur stor andel av den sjömat som vi äter idag skulle vi kunna fånga och producera i Sverige? Alltså skulle vi kunna bli självförsörjande? Vi skulle nog kunna bli självförsörjande. Jag vet att man har gjort en undersökning på det för några år sedan. Och om vi äter en del av den vanliga fisken vi fiskar som torsk och kolja och sej. Och vi äter en del odlad fisk, exempelvis regnbåge, men vi har också tilapia som vi odlar själva i Sverige. Och att vi faktiskt äter en del utav sill och strömming. För det är vi svenskar väldigt dåliga på. Det mesta av sillen och strömmingen som vi fiskar idag går ju faktiskt till foder. Och det är en fantastisk fin fisk att äta som den är, så att tillbaka med den gamla kunskapen att använda sill och strömming. Hur kommer det sig då, tror du, att vi inte vill äta fisk och strömming i den utsträckning som det finns tillgång? Det är ju så att vi vill ha en stor fisk, vi vill ha gärna en vit fisk, vi vill ha en fisk utan ben som ska vara lätt att tillaga. Och så vet vi ju att sillen är en art som har, den har faktiskt fyra par revben. Och det är klart att när sillfilén blir något större så märker man de här benen ganska tydligt. Men vi måste jobba på att förädla sillen, kanske i form av sillburgare. Vi har företag som gör det. Men jag träffar faktiskt också på storkökspersonal som tycker att det inte luktar gott när man steker sill i storköken, trots att många barn och ungdom tycker om det. Det händer att jag är ute i storkök och jobbar med dem konkret med matlagning och då kör vi ofta en eller två sillrätter och det blir faktiskt alltid lika populärt och alla säger ja, men det här skulle vi ju faktiskt ta tag i och laga till. Men det är en ganska svår produkt är det. Men fram med den gamla kunskapen. Vi får hoppas att det blir en förändring där då helt enkelt.
Hur stor del av våra svenska vattenbruksprodukter hamnar också hos svenska grossister? Jag kan inte säga hur stor del. Jag vet ju exempelvis att röding från nordliga odlingsbolag uppe i Vilhelmina och så vidare går ju gärna på export också. Men svenskarna tycker att den svenska rödingen är fantastiskt fin. Vi jobbar också för att exempelvis tilapien ska stanna i landet. Vi försöker vänja konsumenterna till just den fisken. För det är ju en ny produkt på marknaden och svenskarna är otroligt konservativa. Och det är ju en av anledningarna till att vi har ett utkast idag. Att, jag skrev på en av mina bilder att man slänger gärna tillbaka fisk som är oönskad. Och det är ju lite märkligt för fisken som kommer upp i havet oavsett vad det är för art. Den är ju ätbar och ofta väldigt god. Men konservativa konsumenter gör att det kan vara svårsålt. Men tillbaka till vattenbruksprodukter så är det ju alltid marknaden som styr. Tycker vi att fisken är dyr så går den gärna på export. Och där tycker jag man kan vara tydligare med att presentera vattenbruket på ett klokt sätt. Jag vill alltid visa hur mycket jobb man lägger ner på att få fram kloka, härliga produkter och att vi svenskar inte ska vara så vi ska inte vara så snara med att döma en produkt utan prova den helt enkelt. Så att framför det svenska vattenbrukets produkter tror jag att det är en väldigt stor potentiell marknad. Och när det gäller den odlade fisken, hur mycket av den odlade fisken som vi konsumerar i Sverige har också odlats i Sverige? Vet du någonting om det? Jag vet ju att vi odlar röding, vi odlar regnbåge och så den här tilapien så har vi några andra arter som man provar sig på också. Men framför allt är det ju den norska laxen som vi äter och den odlas ju inte i Sverige. Vi kan inte konkurrera med norrmännen utan den importeras och det är ju både positivt och negativt. Många tycker om den odlade laxen. Dessvärre så ställer vi alldeles för lite frågor om den. Men jag vet också att konsumenterna tycker att det är en fantastisk produkt. Och framförallt så är det en slags ingång till fiskätande hos barn. För de flesta barn och ungdomar tycker om lax. Och det kan liksom vara en ingång för dem att gå över på den vilda fisken eller andra odlade produkter också. Men framförallt för att få upp ögonen för just fisk i måltiden. Och vi vet vad vi ska göra med den inte minst. Vi behöver inte googla så mycket för att få ett bra recept. Nej, den är ju enkel. Och när det gäller det här med fiskezoner, du var inne på det innan, hur efterlevs det här systemet? Sköts märkningen och så där som det ska? Ja, märkningen jobbar vi med hela tiden. Den mer detaljerade märkningen, den blev implementerad 2014. Det är 6 år sedan, man kan tycka att det är en lång tid. Men med tanke på hur många produkter och hur diversa produkter vi får in i grossistleden så är jag imponerad över det märkningsarbetet som dagligen pågår. Vi får exempelvis in till en stor grossist, får vi in torsk från 5 olika områden, fiskad med många olika redskap. Så vi har räknat ut att antal artikelnummer då som ska stå för spårbarheten för varje enskild produkt kan bli över 200 på bara torsk. Därför att vi får torsk från olika områden. Och man lägger otroligt mycket energi och pengar i detta. Och jag vill säga att det fungerar alldeles utmärkt och vi jobbar väldigt mycket för att det ska efterlevas. Så fort vi får in en ny produkt i verksamheten så ska den ha en god spårbarhet. Och vi ligger naturligtvis för att det ska bli internationellt genomförbart också för vi får ju fisk från stora delar av världen. Och det är kanske svårt för de som förser oss med den fisken att förstå att vi är så noga med spårbarheten. Så det är ett dagligt arbete som vi går igenom och det är en av mina uppgifter att
att se till att det efterlevs. Och om man jobbar som med upphandling och inköp och sådär, går det att ha med i kravspecifikationer för upphandlingar vilket område fisken är upphandlad i? Minns inte hur du sa riktigt där. Låt mig tänka. Det är ju så att när du jobbar med en upphandling så erbjuder du då exempelvis sig. Och jag tror faktiskt inte att du kan vara så mycket mer detaljerad än så. Dessutom när man jobbar med upphandling så är det ju framförallt miljöcertifierade produkter och de ska ju komma från ett okej område fiskad med ett okej redskap. Så man ställer ganska stora krav på de produkterna som handlas in. Men däremot det specifika området där tror jag faktiskt att att man inte kan ställa just det kravet. Därför att säg fiskas från i många utav de här olika områdena. Och våran uppgift som i grossistledet är ju att förse storkök och detaljhandel med de produkterna som de vill ha. Och då får vi leta efter produkter runt om i det här stora området. Så jag tror att det blir väldigt svårt att kunna ställa ett specifikt område som krav. Då får man nog ta med väldigt många undantag. Särskilt när det blåser ute, om man säger så. Bara det ställer ju till problem. Ja, precis. Yes. Det här med attityd och sådär till vad man äter för fisk. Går det att se en attitydförändring hos konsumenter mot produkter som har tagits upp eller odlats med metoder som man inte uppfattar som hållbara? Ja, det var ju en väldigt svår fråga. Jag ska säga att det är skillnad på när du pratar med konsumenterna sinsemellan. Alltså, konsumenterna säger ofta att de bryr sig, men det är som jag upplever det fortfarande väldigt, väldigt mycket en fråga om vilket pris. Och det gäller inte bara den enskilda konsumenten utan det är också en fråga för upphandlingen. För att vi kan erbjuda många produkter i olika prisklasser och både konsumenterna men också de som handlar upp fisk väljer ofta det som är billigt. Och då har man gärna glömt de här viktiga frågorna som står bakom fisken. Och det är där som jag skulle tycka att vi borde jobba mycket mer med just information. För man får inte glömma att fisk under historien har varit billigt. Det har varit en billig föda. Långt tillbaka var det ju faktiskt fattigmansmat, eller hur? Och idag så är det inte så. Men i många konsumentens medvetande så tycker man fortfarande att fisken ska vara billig. Men vill man uppfylla de kraven som vi har på spårbarhet med just fiskområde och schyssta fiskemetoder så kommer det att kosta. Dessutom kostar bara märkningen och efterlevnaden av den och alla regelverk. Det är ju faktiskt någon som får betala det i slutet och det är den svenska konsumenten. Yes, vi går vidare här. Har några frågor kvar bara. Hur vanligt är det att fisk som har fiskats och säljs i Sverige har skickats till andra kontinenter för förädling och paketering? Alltså att den fiskas här men skickas iväg och sen kommer tillbaka. När det gäller den frysta fisken så är det nog ganska vanligt det där. Och det är ju väldigt omdebatterat. Vi säger att vi fiskar en torsk i Nordnorge, fryser den ombord på båten, skickar den med containerfrys till Kina eller Taiwan eller Korea. Där tinas fisken och fileas och så fryser man ner den igen och den kommer tillbaka till Sverige. Jag vet att för ett antal år sedan så gjorde SIK, det är idag som heter RISE, han gjorde en undersökning på just livscykelanalysen på de där momenten och kom fram till ett väldigt komplext svar som faktiskt mynnar ut i att ja, det var miljömässigt mer lönsamt än att
filea den med maskin och skicka den färsk direkt till Sverige från Norge. Nu var den undersökningen, den har några år på nacken och jag tror att man ganska nyligen faktiskt fick jag en projektrapport idag från RISE där den här typen av, jag tror att man tar upp den typen av logistik igen och det är mycket möjligt att man har en annan syn på saken. Men det är en sån komplex fråga där det är många faktorer inblandade så att säga rakt upp och ner om det är bättre eller sämre. Det kan jag faktiskt inte göra. Jag tror att det i mångt och mycket beror på att det blir en typ till slut en subjektiv värdering. Huruvida man tycker att det är en bra sak eller inte. Men det finns mycket bra fryst fisk på marknaden att välja mellan och så finns det sån här som har skickats långväga. Men igen kommer vi fram till priset. Det här är en fisk som ibland hamnar också i dagligvaruhandeln i frysdiskarna och det är väldigt, väldigt få konsumenter som vänder på paketet och tittar vad som står på baksidan. Men är det då en torsk fiskad i norska havet och producerad i Kina, då kan man ju undra. Så att man måste som konsument ställa de rätta frågorna. Och när vi stannar kvar där i fiskdisken i matbutiken. När det gäller det här med fiskens hållbarhet. Hur gammal kan fisken vara i matbutiken och ändå marknadsföras som färsk? Ja. Det där vet vi ju ganska noga att Livsmedelsverket säger att fisken är färsk intill den är okänlig. Och det kan ju vara väldigt länge mellan tummen och pekfingret kan man säga. Men en av de viktigaste delarna för dagligvaruhandeln, om vi nu tar den, det är att känna igen karaktärerna på färsk fisk och på fisk som inte duger. Och det kan vara svårt med tanke på att ute i många fiskdiskar så är det personal som kanske är ovana vid färsk fisk. Och då måste man ha en utbildning bakom sig. Därför mycket av arterna som vi hanterar idag, de klarar sig väldigt länge med tanke på att vi har så professionell logistik. Vi har is hela vägen och håller fisken liggande under smältande is. Och då är det faktiskt en del fiskarter som klarar sig både en och två och faktiskt upp till 3 veckor. Sen har vi också olika typer av förpackningsmetoder i livsmedelsgas eller i vakuumpack med olika typer av sån här absorbenter. Och då får den också en ökad hållbarhet. Så det viktiga för dagligvaruhandeln är att presentera en produkt som ser och känns fräsch ut. Och då gör man väldigt, man har väldigt många olika tekniker för att behålla fiskens fräschhet. Men framförallt är det att vi har en professionell hantering och en professionell logistik. Och det är naturligtvis mycket svårare på sommaren när det är 30 grader ute och när vi har värmebölja än vad det är på vintern när man inte behöver vara så försiktig med kylan. Så att det är ett av våra dagliga arbeten, det är att se till att fisken håller sig fräsch. Sen kan man också säga att i en grossist och också i en detaljistverksamhet så är en av de viktiga sakerna att titta på det är först in, först ut. Och de flesta ställena där har man sån omsättning på fisken så att det blir aldrig liggande. Men det där är en viktig sak men också för konsumenterna att lära sig att känna igen fisk som fortfarande har färskhetskriterier. Och med de orden har det blivit dags att runda av det här webbinariet. Om du som tittar vill ställa en egen fråga till Ilona så går det alltså bra att höra av sig direkt till henne. Och hennes mejladress kommer strax upp i bild. Och där kommer också finnas länkar för dig som vill läsa mer om det här. Då säger jag stort tack till dig Ilona för att du kom till oss i Landet Lär. Tack för denna gången. Hej! Hej, hej. Och om du som tittar vill anmäla dig till kommande webbinarier så är det bra att titta på något av våra, eller vill titta på något av våra inspelade webbinarier ska jag säga. Då är det bäst att hålla koll på vår webb. Adressen dit är landsbygdsnätverket.se/landetlar. Nästa webbinarium härifrån är den 25 februari
och då ska det handla om hur vi kan producera mer klimatsmart mat här i Sverige. Missa inte det. Det var allt för mig. Tack för idag.